Vad idealet av en chihuahua-hund? En chihuahua han ska ligga mellan 500 gram och 3 kilo. Och en domare lukar mycket kvar slav ras. Det är så att där efter alltså hur så formen är det hött någon öron om det sitter rätt och benen och lapparna och näcklarna och allt från formen och proportioner och kroppen är rätt och alltså litren är som man ska och så. Och en chihuahua han kan ha alla liter och alla kombinationer av lite. Det ena som inte kan vara till merle till som nästa säger under ett blått öga och svart öga, men annars kan alla liter. Och det ska ha gott temperament. Det ska inte veta hur lite det är då. Det är helt ofta det är sin större. Och det ska inte vara bänkner, glädjer. Det har bruk för nekvar kontakt. Och jag har bruk för att spela vid ägaren. Och ja, det är en glädjer hunter och han är lika kloker som alla raser. Han kan lära allt. Han ser bara så öliga lydel och fitter och dokusler. Men det är så att du säljer bort av hunden. Hvis man kan också så finna en hund från det, hur ser man så? Ja, nu säljer jag inte mina egna hundar. Alltså, jag är ett hundar som är mina fast och hundar, mina högkhundar. Men jag är alla vid först, alltså det är snacka, jag lever av ett eller annat, det är en stor uträdsla. Men hvis man är av en hund så ska man sätta sig i samband med mig. Jag har min egen hemmasida. Han finner man i en hemmasida till hundafällan. Och hon är hoff.dk. Så kan man se vad man vill ha, alltså om du vill ha en hund till alltså en höghund som man säger, eller en till ärling eller utställning, och så kan jag välja för du ska ha kväll på ontan alltså. Men det är inte bara så lycka till att börja att alla hundar, en och kvar kan inte bara börja att alla hundar. Vad ska man räkna för att släppa våra hundar eller? Ja, alltså till inte kan bromsa då. Hvis du är en atroik och då finner en hund så kan du alltid göra sätta kväll på, men det är inte akkurat där man ger till man är en ration. Ta ska alltid utställning för hunden och hunden ska vinna minimum en ärepremie. Och hvis du ska vara hund till alla, då så att du ska ha ett kennelmärke, ska vara löjvet till alla, så ska du köpa ett kennelmärke från Dansk Kennelklubb. Och så ska du ha en utbyggning innan hundärling i Danmark. Och det har vi så tidigare. Och det är kvart du lär om allt sjuker, kvart du ärvar lite gener och om kvalpar, hur ska utveckla sig. Och så först du har schema, vad kvalpen ska ha jöknen och han får hemmanfra. Alltså, hvis du är en seriös eller så ska du ju göra goda kvalpar för att det. Och för att få gott örat så måste du ju göra. Alltså, han ska vara vänner vid böten och hundar, köra bil och köra lackna och spänn för störsökaren och allt det. Han ska inte bara bygga vid en liten skor utanför och tjäna pengar på körde. Men nu är du inte bara alltså avlare, du har ägstna det som att danskarna är kennelinspektör och du ska ta ett lite vid öronföringen som avlar ras i hundar. Är det inte föringen som gör det? Alltså, som jag vet om i Lötne så är vi 4. Det är 2 under som alla Cavalier King Charles Spaniel och en som alla Yorkshire Terrier. Och så är det själv som alla Chihuahua och Parson Russell Terrier. Och jag ska ut till dig och hitta efter om allt 4 gånger som det ska, om hunden har varit gott, om det tar vi helt ner och väl alltså det är inte så som politiet för skjuta till hunden för att de är väl lägga och stegera där rätt och search för förhåll till Jordan. Och det är inte då som det är alltså förhåll ner Jordan så timmen för ju, men visst nu det är var så kunde jag sett med samband med Dansk Kennelklubb och sagt och så står han jag ska skriva en rapport och så kunde jag tacka alltså alla löver från timern. Nu tar så när kommer vi ras i hundar och jag kan spela en sista spårning. Vad är det som är så fast vid att ha ras i hundar? Ja, kvart är så fett vi tog. Det är hvis du vill ha att en hund har nog särskilt evner eller du som ganska gänga till jakt. Alltså nu gör man ganska snäcka till färg men som brukar faktiskt färg inte för att skjuta folk och så för folken efter eller här. Eller du vet att du vill ta en hund som inte så inte kräver så nek så vet du att handan rasen att det är att man kallar sällskapshundar. Och att här inte
kräver jag snäck. Och så är det sånt i ökänten. Det är otroligt näck folk som vara biten av akkurat stor ögon att känna är så flott och kvitt eller akkurat här plättarna dalmatinerna och dillna kommer vi tecknefilm och öron. Det är ja, det är otroligt. Ja, som vill jag helst ha en gattekryss. Det är jag som går.